Luleå tog på fredagskvällen emot AIK i Coop Norrbotten Arena. Luleå är i bra form just nu och kom till spel med 3 raka segrar. Och hemmalaget startade med att direkt skapa ett par farliga chanser. Och till slut kom också målet genom Linus Klasen. Det var en fin assist av Per Lidin bakom AIK-kassen. Men AIK skulle komma tillbaka i matchen. Luleå drog på sig 2 snabba utvisningar och då hände det här. Melin med pucken, Ramstedt på andra kanten, Janmark med pucken i mål! Mattias Janmark sätter dit kvitteringen 1-1, spel 5-3. Luleå startade även den andra perioden på ett mycket bra sätt. Och efter drygt en minut återtog man ledningen med ett drömmål. Klapp-klapp-spel och den här gången var det Klasen som serverade Ledin. Vi skulle sen få se en hel del känslor puttra upp på ytan och den här situationen resulterade i ett powerplay-spel för hemmalaget, vilket man utnyttjade på bästa sätt. Linus Klasen med sitt andra mål i matchen och sitt 10:e så här långt i serien. Knappa 3 minuter senare fick Luleå återigen chans i powerplay och återigen straffar man gästerna i den spelformen. Men det skulle inte sluta här. Med 17.42 på klockan blev Mark Hurtigbys utvisad framför ögonen på en rasande Rickard Fransén. Och då klev Andreas Hjelm fram och satte sin första kasse för säsongen. Det var 5-1 inför den tredje akten. AIK gav inte upp utan skapade ett par bra chanser i tredje perioden. Och till slut kom också målet genom Kristoffer Aspekvist. Men närmare än så här kom inte gästerna ikväll. Luleå vann matchen med 5-2 och bockade av ytterligare en seger i protokollet. Och vi hör Jan Sandström summera matchen. Vi spelar med bra självförtroende och vi har några trollgubbar också som är rätt sugna på att sätta dit puckarna. Så ja, det ser bra ut.